Larsson recenserar. Fantomen nummer 2-3 2015 är ett dubbelnummer, vilket innebär att det är hela 100 sidor och att kommande nummer inte kommer ut förrän om 4 veckor. Tidningens omslag är tecknat av Henrik Jonsson och färglagt av Brittany Pizzillo. Detta är deras första omslag till Fantomen. Vi ser här en ganska hårdför Fantomen som ser redo ut för rejäla nappatag. Jag gillar stilen. Det är ett snyggt omslag som slår det förra numrets dito med hästlängder. Huvudäventyret heter Bourbonernas skatt och utspelar sig i Belgien under början av 1800-talet då Napoleon härjade i Europa. Sålunda är det den 14:e Fantomen som är huvudfigur i den här storyn. Då handlingen drar igång är den 14:e Fantomen på väg till Bryssel för att besöka sin forne skolkamrat Alfons, som i ett brev berättat att han hamnat i vissa problem. Men innan Fantomen hinner fram till staden så blir Alfons inblandad och skjuten i en pistolduell. Fantomen inser att allt inte står rätt till och snart får han upp ett spår som leder till en mystisk kvinna. Hon heter Madame d'Orgueil och uppger att hon var Alfons älskarinna före hans död. Hon berättar också att Alfons var en stor skatt på spåren innan han dog. Skatten sägs härstamma från den i revolutionen avsatta franska kungafamiljen. Men självklart finns det även många andra som är intresserade av att komma åt skatten, inte minst de franska myndigheterna. Bourbonernas skatt är ett fint äventyr som inte lämnar mig besviken. Det har en spännande och intressant bakgrund i form av Napoleons ockupation och den vävs bra in i äventyret. Några fina vändningar i berättelsen ger också sitt till för att hålla den underhållande ända till slutet. Detta är ett gediget genomfört Fantomenäventyr och det är ett klart bästa i det här numret. Eftersom Bourbonernas skatt till viss del kretsar kring den franska kungafamiljens eventuellt försvunna förmögenheter så bjuder tidningen på en Fantomenfakta som handlar om just kungafamiljen. Detta är en ganska så sammanfattande text som beskriver hur det gick till då kungafamiljen efter revolutionen försökte fly från den franska huvudstaden. Kit och panterdrottningen är ett mycket kort äventyr av Carl Jonsson med Kit i huvudrollen där han försöker spåra upp en stor djungelkatt som stört friden den senaste tiden. Den lilla historien är vad den är, väldigt enkel men fin tecknad. Men knappast någon toppunderhållning. Det tredje Fantomenäventyret i tidningen heter Avaria. Det är ett amerikanskt söndagsäventyr från 2009 av DePaul och Ryan. Fantomen med familj har varit på besök i bergfurstedömet Baron Khan och nu ska de rida hem till de djupa skogarna igen. De kommer dock inte så långt innan de råkar på överfallna och nedslagna Baron Khaner. Efter en hastig utredning gissar Fantomen att det kan vara avarier som varit i farten. De lever ganska avskilt i dimmiga bergen, men Fantomen kan erinra sig att hans förfader, den 10:e Fantomen, besökte Avaria för flera århundraden sedan. Fantomen beslutar sig för att ta sig dit och ta reda på varför de har anfallit baronkanerna. Då insisterar Kit på att få följa med. Avaria är en trist historia. Den är i stil med Lee Folks mindre inspirerande äventyr. När han inte hade något vettigare att skriva så skrev han om någon fånig stad i dimmiga bergen. Typ så. Avaria känns mycket gammaldags och tråkigt. I förra Fantomen påbörjades Torgar-äventyret Odens öga. Och det fortsätter avslutas i det här numret. Den unge Torgar är nu i underjorden på väg mot Mimers källa. Där hoppas han kunna byta till sig Odens öga, vilket skulle kunna blidka gudinnan Frigg som Torgal har kommit i luven med. Inte nog med det, Torgal ska också ta sig tillbaka hem till sin hemby. Och det är en by som kan visa sig vara markant olik den kära by han lämnade. I den här delen blir äventyret Odens öga riktigt, riktigt bra. Spänningen tätnar och en mängd figurer i berättelsen går mer eller mindre otrevliga öden till mötes. Odens öga bör läsas. Detta är ett av de bättre Torgal-äventyren som förekommit i Fantomen under de senaste åren.
I enlighet med en mångårig tradition i tidningen så är det dags att rösta på föregående års bästa Fantomenäventyr. Jag tycker att 2014 var ett hyfsat och ganska jämnt år, men några äventyr var ändå bättre än andra och av dessa håller jag Rådiga efterspel, Operation Enigma och En pratdrottningsdöd som mina favoriter. Resultatet av omröstningen presenteras senare under våren 2015. Under etiketten Fantomens kuriosa finner vi Andreas Erikssons lilla text om Fantomen i populärkulturen. Han tar på en sida upp exempel på tillfällen då Fantomenfiguren eller Fantomentidningen figurerat i musik eller tryckt media. För mig som har ganska dålig koll på det här är det mycket nytt jag lär mig, vilket gör det till skojig läsning som jag gärna ser mer av. Fantomen nummer 2-3 är en medelmåttig Fantomen-tidning. I och för sig är ju Torgal-äventyret riktigt, riktigt bra, men de övriga Fantomen-äventyret är inte något av dem alldeles fantastiskt. Men Bourbonernas skatt är helt klart läsvärt. Tack för att du har lyssnat. Titta gärna på en annan recension eller prenumerera på min kanal. Ha en fortsatt bra dag.